Wrong question. Need to pay that way. Why are you like? Oh man. Hey. Come here. Yeah, just take a call, come on. Oopsie. Yep, Doug. Oopsie. I need to feed. I need to feed. Hey, I don't just shot that. Oh, do it, fuck face. Yeah, bad door. Hey, hey, dude. Get off. get my good side. Nej! Nej! Spela en sån här, nej. Nej men! Jag är på läge på tågen så här, det är Subway Surfers. Aj, jag vill sitta där på surfer. Aj, stanna där, stanna där. Jag är polisen, jag är polisen. Shit, polisen. Where did you come? Spring!